13, uppgift 13. Oskar, Christer och Fredrik har alla löst samma ekvation. Bara en lösning är korrekt. Så ni ser deras lösning. Vem har löst ekvationen korrekt? Ska vi titta? Jag brukar göra så här. Jag gör det själv. Så har vi 3x uppdrag med 2. Multiplicerar 5 minus x i parentes är lika med 2x. Addera med 5. Så. Så har vi 3x. Vi har negativ 2 framför. Så har vi negativ 10. Så negativ 2 multiplicerar med. Vi multiplicerar in heter det. Negativ 2 multiplicerar med negativ x. Det blir det positiv 2x. Är lika med 2x. Addera med 5. Och sen har jag ju. Om jag ska samla alla x nu då, så har jag 2x, så tar jag 2x på båda led, så den här blir 0, den blir 0, så har jag 3x minus 10 är lika med 5. Och där är jag båda led med 10, därför jag vill inte ha 10 där, så har jag 3x är lika med 15. Nu är där med 3. Det där med 3 har ju x är lika med 5. Ska vi se vilken av dem som har gjort rätt. Där vi fått 3x, den här är fel. Därför negativ 2 multiplicerar med negativ 5. Den där är fel nu. Där är fel. Så Oskar är här fel. Ska vi titta på Christer. 3x. Det är exakt samma som vi gjorde. Mm. Här är det. Nu. Den här är fel. Negativ och negativ är inte negativ. Alltså den multiplicerar med den här. Så det är Christer som har svarat rätt. Okej. Vilka fel finns i de andra lösningarna där? Som vi har sagt. Alltså negativ 2 multiplicerar med negativ x. Är inte positiv x. Det är positiv 2x. Okej. Och den här negativ 2. Den. Och alla. Allting då blev det fel. Naturligtvis börjar man fel. Så den här är ännu mer fel här. Därför att om man samlar alla x då. Så multiplicerar man. Subtraherar den med 2x båda. Så har jag egentligen den här är inte 3x nummer. Den här negativ x istället. Så. Är lika med 5 då. Det ska vara x är lika med negativ 5 här. Så det är jättemycket. Fredrik har gjort jättemycket fel. Mm. Så mycket ni hittar fel här så kan. Så ser ni också att ni får 1, 1, 1 i alla nivåer. Okej? Okay?